Ja, jag jobbar på en gård där jag odlar, håller på att starta upp ett projekt med att odla gamla sorter av grönsaker framförallt. Vi håller även på med lantraser på djur, på mjölkkor, på grisar, på får. Det är ju så att de senaste 50 åren så har vi förlorat ungefär 90% av de sorter som vi en gång har odlat. Inte bara har vi förlorat fantastiskt mycket smak, färg, form, variation, en palett som man som kock till exempel skulle kunna arbeta med. Vi har även förlorat möjligheten att framöver kunna tackla olika klimatförändringar som vi ser är på gång att komma till vårt svenska lantbruk och de odlingsförhållanden vi har. Vi kan inte om 10 år fortsätta med de här stora sorterna som vi idag har. Problemet är att vi har heller inte de gamla sorterna kvar i de mängderna som vi behöver för att kunna sätta ut dem i fält. Så det jag gör och som idag kallas för bevarandeodling, ett begrepp som jag försöker lyfta fram till allmän medvetande. Det är alltså att odla de gamla sorternas frön, få ut en större mängd av olika sorters bönor med olika smak, olika gamla namn, Nylands Nisse, Bondböna, Solberga, Gråärt, till konsumenter, till krögare, men framförallt till lantbrukare. Så det håller jag på med. Och det är därför som det var extra roligt att den fråga som jag lyfte tillsammans med kollegor här på Gastronomiska samtal kom med i manifestet 2016. Alltså, vad är potentialen för att använda gamla raser av kött, fågel och även då sorter på spannmål, på frukt och på grönt? Så det är jätteroligt. Jag ser mycket fram emot de närmsta tiden vad som kommer att hända. För mycket kommer att hända.